Hallå! Hallå! Karo och Mattias här. Vi gör en podd för alla som inte gillar bränder. Den heter Det brinner. Och den är till för alla, oavsett hur mycket man kan om brandsäkerhet innan. Brand angår alla, men engagerar inte alla. Nej, tyvärr. Det vore bra om fler kunde engagera sig för brandsäkerhet. Och det vill vi bidra till. Därför vill vi tipsa om vår podd. Hej då!